Året är 1493. In bland de tropiska öarna glider i gryningen en flotta på 17 skepp och 1500 besättningsmän. På ett av skeppen står italienaren Christopher Columbus, nu i spansk tjänst som generalkapten. Nöjd med att ha övertalat det spanska kungaparet, Ferdinand och Isabella, att bekosta hans andra äventyr över Atlanten med en ännu större besättning än året innan. Då hade det varit betydligt hårdare, med endast 3 skepp och 100 man. Men målet att hitta den kortaste vägen till Indien hade lyckats, trodde Columbus under hela sitt liv. Nu är han åter på väg in bland öarna som han därför kallade Västindien. Med på resan är munken Ramon Pané som ska förkunna kristendomens budskap i det nya landet. Några dagar senare gjorde munken en märklig iakttagelse ute på en av sina vandringar på ön Haiti. Genom gaffelformade rör drog indianerna upp ett finmalet pulver genom näsan. Munken Ramon Pané fick senare veta att pulvret bland annat innehöll samma sorts torkade blad som de fått vid sin ankomst. Bladen väckte stor nyfikenhet bland européerna. Man upptäckte tidigt att många indianstammar använde bladen vid religiösa ceremonier. Man trodde också att det fanns viktiga medicinska egenskaper i bladen, något som fick en avgörande betydelse när munken Ramon Pané skickade frön från örten med första vändande skepp hem till Spanien. Han lät meddela att örten var verksam som läkemedel, men också var starkt berusande. Redan från början väckte plantan stort intresse bland läkare och botanister i Europa och i mitten av 1500-talet växte den i flera botaniska trädgårdar. I Lissabon befann sig vid den här tiden Frankrikes ambassadör i Portugal, Jean Nicot. Han hade skickats dit för att förhandla fram ett giftermål mellan Henrik den andres dotter Margareta och den minderårige kung Sebastian av Portugal. Men uppdraget visade sig inte vara så enkelt då politiska förvecklingar gjorde att det drog ut på tiden. Han fick nu höra talas om den holländska läkaren Damian van der Roos som var verksam i Lissabon. Framförallt var Jean Nicot intresserad av att få se van der Roos botaniska trädgård. Där följde van der Roos med stort intresse utvecklingen av en ny växt som han hade fått från en sjöman. Den hade breda stora blad och det ryktades att den hade fantastiska medicinska egenskaper. Jean Nicot blev mycket imponerad av läkarens nya växt och bad att få ta med sig några frön hem. Tillbaka i Paris planterade han fröna i sin trädgård och till sommaren växte där en örtplanta lika vacker som den i Lissabon. Det berättas en historia från den här tiden om hur Jean Nicot en dag fick höra talas om att drottning Katarina de Medici led av en svårartad huvudvärk. Ingen läkare hade lyckats bota hennes plågor. Jean Nicot lät då krossa några torkade blad från den nya plantan i trädgården. Han tog med sig pulvret till drottningen och rådde henne att dra upp det i näsan. Hon följde hans råd och blev av med sin huvudvärk. Händelsen sägs ligga bakom snusets genombrott flera år senare. Med tiden blev drottningen en hängiven snuserska, något som den franska aristokratin inte var sena att ta efter. Officiellt blev snuspulvret ett läkemedel och fanns att köpa på apotek som näslavemang. Men hos befolkningen var snusandet ett rent sällskapsnöje. Det riktiga namnet på denna ört är hos indianer och brasilianare. Petum. Fransmän och spanjorer kallar den tabacum efter en ö med detta namn där den växer i riklig mängd. Och även våra landsmän kallar nicotiana enligt spanskt sätt att namnge den tabacum, tabak. Exakt när tobaken kom till Sverige vet man inte, men tobak nämns första gången i tullräkenskaperna år 1601. I skepparen Simon Claessons fartygslast fanns ett skålpund
Tobacka. Tobaken hade ingen omedelbar framgång. Först runt 1630 kan man se att tobaksbruket har brett ut sig bland befolkningen. Piprökning och tuggande av tobak var det vanligaste. Luktsnuset fick framförallt en dominerande ställning hos borgarklassens män och kvinnor, precis som i övriga Europa. Även i Sverige väckte tobaksplantan stort intresse bland läkare och botaniker. I Uppsalas kungliga trädgård växte den redan på 1630-talet. Sökandet efter en ört som skulle hjälpa mot de flesta sjukdomar var nämligen vanligt bland läkare på den här tiden, och nu trodde man sig äntligen att ha funnit ett universalläkemedel. År 1633 lades en doktorsavhandling fram vid Uppsala universitet med namnet Om de utmärkta krafterna hos örten Nicotiana eller Tabacum. Om en enkel sirap från petum och som har renats från saft får koka till sirap och intages på morgonen. Gör den rösten behaglig, klar och väljudande. Framförallt lämpar den sig för dem som studerar för en sångare. Om barnens huvud insmörjes med denna tobakssaft, så dör genast lössen. Det rådde stor pionjäranda i Sverige under 1600-talet, och man förstod att det låg stora möjligheter i att få igång en egen handel med tobak. 1638 grundade Sverige en egen koloni i Amerika, i nuvarande delstaten Delaware. Det var ett led i att få igång ett handelsutbyte med Amerika, främst med bäverskinn och tobak. 17 år senare förlorade Sverige kolonin till Nederländerna. Guvernören i Finland, Per Brahe, klagade att ingen snart sagt finnes, både man och kvinna, som icke både snuva och dricka tobak. Och drottning Kristinas förmyndarregering oroade sig för den växande tobakskonsumtionen. Men regeringen såg samtidigt sin chans att få in extra skattepengar och införde 1641 monopol på handeln och tillverkningen av tobak. Men monopolet upphörde ett år senare. Det fanns helt enkelt inte tillräckligt med tobak. Försöken att odla tobak i Nya Sverige, som kolonin i Amerika kallades, hade inte gett tillräckligt. Man blev tvungen att ta in andra handlare. För att kunna tillverka egna tobaksprodukter behövdes yrkeskunnigt folk. De flesta tobaksfabrikanterna på den tiden var invandrare. Men snart nog blev också svenskarna skickliga tobaksspinnare. Södermalm i Stockholm blev centrum för tobakstillverkningen. Där låg sedan länge all verksamhet som var för bullrig för innerstan. Att bruket av tobak hade blivit en etablerad företeelse finns omtalat i flera dikter. Ty väl är tobak kär i alla världens delar, och brödet förrän den i många hushåll felar. Den är hos förnämt folk en hemlig konfekt, och den är dagligt bröd hos bonde, båtsman, knekt. Nu röker de den upp, nu viljar de den tugga, nu till ett pulver smått åt näsan sönderknugga. Yeah.
1724 uppmanade Fredrik den förste att det skulle anläggas tobaksodlingar i alla svenska och finska städer. Nu skulle Sverige förse spinnerierna med inhemsk tobak. Problemet var bara att det fanns nästan inga frön att tillgå och dessutom saknades yrkeskunniga tobaksodlare. En soldat från Karl XII:s armé föreslog att man skulle använda sig av de karoliner som återvänt från Ryssland. Bland dem fanns det många som hade fått lära sig att odla tobak under sin fångenskap. Skicka ut dem i landet och sprid kunskapen bland allmogen var soldatens förslag till kommerskollegiet. Vad du skäller, Kalle! Här! Ta din suprängpinn! Vill du ha lite snus också? Nej, tack. Sprit räcker. Det är anmärkningsvärt att det som inandas tobaksrök sedan angrips av små maskar. Kläder inrökta med rök från tabakum skakar liksom inom ett under av sig orenligheten i form av löss. Ja, den botar ju även astmatiker. Den helar munsår och lindrar tandvärk. En av de första odlarna som satte igång i stor skala var Jonas Ahlströmer. Och ganska snart blev den svenska tobaksodlingen en framgång och industrin växte. Inte bara de styrande ansåg att odlingarna skulle ligga i städerna. Även borgarskapet hävdade att tobaksodling var en statsmannanäring. Dessutom menade man att det i staden fanns överflöd av gödsel, kvinnor, barn och onyttigt folk. Men efterfrågan på råtobak blev större än tillgången. Så bönderna odlade tobak utan tillstånd med myndigheternas goda minne. Det var i områdena kring Kristianstad, Åhus, Landskrona, Norrköping och Stockholm som de flesta odlingarna låg. I Stockholm låg många odlingar på Kungsholmen och i Tantolunden på Söder. På Valhallavägen på Östermalm, där det här huset nu ligger, låg ett större kvarter som upptogs av flera tobaksodlingar. Det började i Paris med drottning Katarina de Medici, men det var på 1700-talet som det stora sällskapsnöjet att snusa nådde sin höjdpunkt bland Europas överklass. 1700-talet är ju de eleganta och exklusiva snusdosernas århundrade. Och det är ju inte så konstigt därför att det var ju högsta mode, i alla fall inom överklassen, att snusa. Det tillhörde en adelsmans goda uppfostran att kunna hantera sin snusdosa rätt. Det här var hårt reglerat och det var 14 olika turer man skulle behärska. Och snusandet, det kom ju från Frankrike. Och det var ju också där i Frankrike som man gjorde de elegantaste och mest exklusiva snusdoserna. Ofta av guld och ofta briljant besatta. Och en snusdosa kunde också vara en gåva som en kung eller någon annan högre stående man lämnade som kanske en förtäckt penninggåva. Eller som bara som ett sätt att visa sin uppskattning. Och en sådan dosa håller jag faktiskt i min hand. Och det är den här dosan som är ett, tycker jag, fantastiskt mästerverk. Det är en gulddosa. Den är fransk. Den är tillverkad 1767. Och den här dosan har faktiskt tillhört Carl von Linné. I slutet av 1700-talet började luktsnusandet avta ute i Europa, framförallt på grund av överklassens förtjusning i cigarren, som var en nymodighet. Men det fanns fortfarande flera kända storsnusare. En av dem var Napoleon. Han förbrukade mellan 2 och 5 kilo luktsnus i månaden. Dessutom var han en hängiven samlare av snusdosor. Han hade en egenhet att be om att få låna snus från någon av sina ministrar när han satt i konseljmöte. När han tagit sig en pris från den lånade dosan stoppade han lite tanksprit den dyrbara dosan i sin egen ficka. Att be om att få tillbaka den stred mot hovetiketten.
så ministrarna löste problemet genom att ta enklare dosor med sig till konsertsalen. Prisé à la Napoléon, snusa som Napoleon, blev sedan ett välkänt franskt uttryck. I början på 1800-talet fick tobaksbruket i Sverige en helt annan utveckling än i övriga Europa. Av okänd anledning började svenskarna att lägga fuktigt snus i munnen. Ingen vet riktigt var eller när det fuktiga munsnuset kom till. Det utvecklades från tuggtobaken och var betydligt billigare, och det blev snabbt ett populärt snus bland allmogen. Det märker man inte minst bland de svenska utvandrarna till Amerika. Ja, man pratar ju om en massemigration till Amerika från Europa, och där deltog Sverige. Vi är inte unika på något sätt. Och till slut så utvandrade ändå 250 000 svenskar. Och 1910 så bodde var femte svensk faktiskt i Amerika. Alltså emigranterna åkte i regel via Göteborg. De kom till centralstation här. De gick ner för Sillgatan som ligger ovanför här. Eller Postgatan som heter numera. De flesta stannade kvar en natt eller två. Och sen så samlas de här på kajen för att gå ombord på Wilsonön. Ofta var det så att här utanför packhuset så höll man en avskedspredikan för dem. Men detta är alltså sista avstampen för de flesta av emigranterna. Alla de som åkte före 1892 lämnade Sverige just här. Snusandet bland svenskar och norrmän var så utbrett att amerikanerna kallade gatorna där de bodde och arbetade för snusboulevarder. Det fanns olika slags snusboulevarder. Chicago, det var Chicago Avenue. Och Chicago var ju ett svenskt centrum. 1910 bodde det mera svenskar i Chicago än i Göteborg. Alltså. Så det var Sveriges näst största stad kan man säga. Och där samlade man sig då ut med Chicago Avenue, och det blev en snusgata. Där bodde man, hade jobben i närheten, det var fördelen med det hela. En annan typ alltså av sån här snusboulevard eller svenskcentrum, det har vi i Minneapolis och St. Paul borta i Minnesota. Där har vi Cedar Avenue, men det var ett nöjescentrum dit man åkte och roade sig. Och ett tredje exempel kan jag ge på en sån här snusboulevard, och då kommer vi till Kanada. Till Winnipeg, där Logan Avenue som ligger mycket nära den stora järnvägscentralen. Och dit kom alla svenskar som skulle till Kanada. Antingen de kom från USA som många gjorde, det var ju svenska amerikaner som vandrade norrut. Eller direkt från Sverige måste man passera Winnipeg om man skulle slå sig ner borta i Kanadas prärie. Då skulle man ju. Sen finns en annan detalj kring det här som gör det intressant, och det är att snusandet är socialt inte accepterat egentligen. Det är den fattiges lyx att snusa. Och det upplever också svenskarna, så de ser ju amerikanska termen snusboulevard. Det var inte bara kännetecknat att det var svensk centrum, det var deklasserande också. Och svensk-amerikanerna själva ville bort från det här ju. Man ville upp från snusboulevarden. Och när svenska massemigrationen sätter igång, och också den norska, där man också snusade munsnus, då kommer ungefär 2 miljoner världsmästare på snusande till Amerika. Det ser man ju med detsamma i statistiken i Amerika. Då går snuset upp, det sjudubblas snabbt då. Kära auditorium, man tror ju att tobaken på ett förunderligt sätt kan vara till gagn för frigida och för kärleksliv odugliga personer. Den ska då inandas genom ett rör 2 eller 3 gånger på en vecka. Därför ger jag sedeslösa personer rådet att de ska avhålla sig från alltför idlig tobaksrökning. För att de inte upphetsade av kärleksyra ska störta huvudstupa fram till utövandet av sådant som i den gudomliga lagen är strängeligen förbjudet.
Men att det fanns hängivna luktsnusare som föredrog det svenska munsnuset i näsan var kanske inte så vanligt. En av dem var ingen mindre än påven Leo den 13:e som verkade i Rom i början av 1900-talet. Anledningen var påvens svenska kammarherre Claes Lagergren. Han kom 1880 till Rom och övergick där till katolicismen. I Sverige hade Lagergren köpt Tyresö slott där han bodde med sin amerikanska hustru. Förutom kammarherrens bönerum finns än idag många spår i slottet efter hans tid som kammarherre och senare markis i Rom. Hans uppdrag som påvens kammarherre innebar att han var i Rom flera gånger per år. Lagergren, som visste att påven var en passionerad snusare, tog vid en av sina resor med sig ett paket svenskt snus. Han antydde att snuset var särskilt lämpligt för näsor som fördärvats av det parfymerade spanska luktsnuset som påven var van vid. Snuset överlämnades till en av påvens kardinaler som lät meddela att den helige fadern hade blivit mycket förtjust i det svenska snuset. Efter det såg Lagergren till att han hade med sig svensk snus i bagaget vid sina resor till Rom. När regeringen 1915 införde tobaksmonopol på nytt i Sverige mötte det starka protester från tobaksfabrikanterna. Då fanns det över 2000 tobaksodlare i landet. Omkring 1920 inträffade stora förändringar när det gällde tobaksbruket. Cigaretten slog nu igenom och i och med det sjönk snuskonsumtionen märkbart. Men i början på 70-talet inträffade nya förändringar i tobaksbruket. I takt med kunskaperna om tobaksrökningens olika skadeverkningar tog fuktsnusandet fart igen. 1964 lades den sista tobaksodlingen ner i Åhus i Skåne. 3 år senare upphörde också monopolet på tobakstillverkningen. ...400 år har gått sedan den märkliga örten kom till Sverige. Jag tycker i 55 den här blommiga flavorn, den var söt och rund till skillnad mot 63. En ört som av svenskarna förvandlats till ett snus som de själva är ensamma att uppskatta så till den grad att det höll på att få allvarliga politiska konsekvenser. Försäljning av snus är förbjuden inom EU, men 1993 tvingades EU att för första gången göra ett permanent undantag från sina lagar för att få med Sverige i unionen. Écoutez, je crois que ça doit être considéré comme étant un élément faisant partie de même de la civilisation scandinave. Et donc, il faut tenir compte, je crois, des spécificités de tous les pays. Drottning Katarina de Medici, Jean Nicot, Christopher Columbus, Ramon Pané. Historiska gestalter som även blivit länkar till snusets historia.